Ja, det är två väldigt segertörstande lag som ställs mot varandra här nu ikväll. Bra som täcker undan det där skottet. Ska pigg period nu för gästerna. Sissoko får chansen och då är det mål! Kerfala Sissoko i den 25:e minuten. Kerfala Sissoko. Utrymme finns. Det är för Seidio. Kommer Kabachi hittar Seidio och då är det 2-0. Patriot Seidio ökar på för gästerna till Dalkurd när de ställer om kvickt här. Den passningen går fram. Och Hodzic skjuter och den tar i stolpen. Kadir Hodzic mycket nära att utöka. Ja, han får på ett bra skott härifrån. Ahmetovic! Ja, det där är inte långt borta. Förenis Ahmetovic. Och vi hörde också att han var väldigt nöjd med Umeås första 20 minuter på matchen. Som började ju väldigt bra och avslutade väldigt bra. Sen hade de några som slutade med 4 vinster för Dalkurd, 2 för Umeå. Så de kan hitta på något här nu när Takahashi kanske kan ta sig till läge. Spelar Wikström och då är det reducerat. Mikael Wikström ger Umeå starten på andra halvlek som de verkligen behövde. Ja, fint spelat av Takahashi. Wikström pekar var han vill ha den. Han är väldigt omarkerad. Så är Styffe där och han rensar den på Stig Idal och får med sig kastet. Och då är det inte många sekunder kvar. För där är det över. Dalkurd håller undan och tar sin andra seger för säsongen.